Solna centrum. Där kan du ta tunnelbanan, tvärbanan. Kan du ta tvärbanan eller ta tunnelbanan till i Solna centrum. Därför observera ingen cykel är tillåtna att ha med sig på tunnelbanan. Där kan du även åka till Akalla och Kungsträdgården. Där finns även biljetthall i Solna. I Solna kan du sätta ditt kort sådär. Så kommer du in till Solna. I Solna finns det fina konstverk i taket. Lite röd konstverk. Om du inte vill åka rulltrappa så finns det hiss i Solna centrum, tunnelbana och rulltrappa. Där har du Solna rulltrappan upp. I Solna kan du ha en älg som konstverksmål. I Solna, nu kommer tunnelbanan mot Kungsträdgården som ligger i Solna. Så tack för mig denna korttåg och det har vi Solna centrum. Så tack för mig, hej då.